Det här är en effektlåda. Och den är 1 gånger 1 gånger 1 meter stor. 1 kubikmeter. Och med den kan man mäta personers effekt. Och i den här så finns det då en koldioxidsensor, en luftfuktighetssensor och en temperatursensor. Och genom att då stänga in personer under en begränsad tid i den här lådan, så kan man då efter sen resultaten så kan man då räkna ut vad personen har haft för effekt. Man ska vara försiktig när koldioxidhalterna närmar sig 5000 ppm, alltså parts per million, så då ska man öppna lådan och släppa ut personerna därifrån. Det räknas redan som en ofräsch luft, så då ska man avbryta experimentet. Men dödlig dos av koldioxid blir det vid 80 000 ppm. Man stänger alltså in en försöksperson i en låda. Och ännu roligare är det om man är flera. Men för jag kryper in i lådan så startar jag experimentet. Ja, vi sitter här någon minut och mediterar och spänner musklerna. Händer det någonting med temperaturen? Ja, hur är det med luftfuktigheten? Tycker du att jag känner att det blir lite varmare? Ja, det har blivit lite varmare. Borde vi ta ut att inte det för något annat, det är nu bara för arbetshälsovården. Hur slipper vi ut här nu då?